Tolvmåne. Bullmånevatten. Är det fullmånevatten? Mm. Okej. Okay. Nej, inte dricka. Jag har inte bara benen. Eller jag har målet. Jag vill ha busset. Och pilt. Och tin. Och då lite till hus. Och bara. Jag har inte. Vad Nej. Jag duschar. Duschar du? Ja, det kan du göra. Oj. Oj.